Okej, folkens. Idag är vi här i virtual-studion. Helene Gross här och Rainer Irgang i Norge. Vi är här, vi vill gärna presentera lite grann det vi ska prata om idag. Vi ska prata om uppvaknandet, eller uppvåkning, om man kan få säga det på norsk. Hur eller hvordan tacklar vi det? Hur hanterar vi vår uppvaknande? Och det handlar också en del om att vi kommer från olika perspektiv. Rainer, du får gärna ta det nu. Ja, tack för att du vill ha mig tillbaka, Helene. Det är ett väldigt intressant tema. Fordi alla snackar ju om uppvåkning nu, inte sant? Men vad betyder det egentligen? Vad är det vi ska egentligen vakna upp till? Ja. Det är det stora spörsmålet. De flesta vet inte vad man ska vakna upp till, och jag visste det inte själv intill jag vaknat. Men man kan spöra sig. Hvis man i många år har tänkt på en ting och analyserat ett tema och värderat det, sån är det. Ja. Hvordan värderar du det samma tema idag? Har du det samma tankesättet på detta tema, eller har du förändrat det lite? Hvis vi börjar att gå lite in över oss själva och analysera våra egna liv. Hvordan har vi varit för? Hvordan är vi nu? Hvordan ser vi ting per idag i förhållande till det vi gjorde för? Så vill vi märka att vi är ju på uppvåkningens väg hela tiden. Ja. Det nästa är ju att vi då spör oss, ja men varför ser vi ting annorledes nu? Varför har vi plötsligt förändrat ett syn? För att det blir så naturligt för alla att tänka, ja men det är ju naturligt, vi blir äldre, vi lär lite mer. Ja, det är inte bara det. Nej. Vi kan förändra en tankegång omtrent från förr i tiden till nu på 180 grader. Det är enormt. När vi sätter spörsmålstecken vid systemet vårt om varför det inte fungerar längre, om varför vi må lida under ett system mer och mer istället för att ting blir bättre, då börjar vi att vakna upp. Men vi vaknar inte upp riktigt ända hvis vi inte ser den bakenforliggande orsaken och spör oss, men varför är det slik? Ja, börjar vi verkligen att vakna. Och det är då många kommer in och kallar oss för konspirationsteoretiker. Bakenforliggande orsaken, inte sant? Ja. Och det är det som blir så uhyre spännande, och som jag alltid har sagt, denna eliten som styr världen, kall dem vad du vill, om det är eliten, Illuminati, Bilderberger, you name it, spelar ingen roll. Dem är inte något problem, överhuvudtaget inte. Men dem vet att de har oss under kontroll så länge det är över 80% av människorna som inte har vaknat. Ja. De brukar denna massan emot oss. Och det är det som är väldigt viktigt, att vi också förstår att varje människa kommer att vakna på olika sätt. Vi kommer aldrig att vakna samtidigt. Men att verkligen kunna öppna upp sitt sätt att se på världen. Det handlar om att man upplever den hela tiden annorlunda och verkligen är vaken till vad är det som händer där ute. Allt är inte så som det var igår. Det kommer det aldrig att vara, för just som våra kroppar hela tiden förändras, så gör vår värld och vår världsbild också. Så att om du tittar på det som en bok, du läser inte bara samma sida, du vänder nästa sida hela tiden för att komma vidare. Va? Och sen är den boken färdig så tar du en annan bok. Så det är lite grann det, det är alltid något nytt som kommer in, dina tankar ändrar sig alltid. Och det är därför folk säger att, ja men alltså, hur kan du se på saker på det viset som du gör? Så sa jag, för att jag leker med olika scenarier. Och då ser jag vad som händer runt om i världen. Och så sätter jag min perspektiv på, alltså jag tittar på det från olika perspektiv. Jag sitter ju väldigt mycket i meditation, så jag tar ner den informationen som är från ovan, det gudomliga. Och det är verkligt. Men för många människor kan det vara någonting som, det ligger där uppe, det är ingenting jag kan säga, så därför finns det inte, därför existerar det inte. Men det gör det i alla fall. För att om du går in och är connected och du har den connection, då sitter du i ett ställe där du får som en slags superpower. För du använder inte bara dina fysiska sinnen, du använder de sinnen som gör att du kan faktiskt
access, jag har inte ordet på svenska, danska, och du kan access andra världar också. Och då säger folk, ja men Helene, du är ju alltid i den här imagination, du har sådana stora tankar. Så säger jag, ja, men det var en ting som många forskare säger, att om du har, Einstein säger, om du tror att världen är magisk så är den. Någonting sånt i den stilen. Ja, varsågod Lena. Du får fortsätta här. Men nu kommer jag in på någonting som jag tänker, det är ett annat föredrag faktiskt. Det är så mycket mer mellan himmel och jord än vi anar. Och tiden är inne nu att vi träcker himlen nedover för att se vad som är där. Och inte bara vår egen världen i 3D och på den sättet också 4D. Vi kommer till att lära så mycket mer om følelser, om intuition, om en sjätte sans, och vi kommer till att utveckla sanser, många fler än de 5 som vi har blivit lärt upp till att hantera. Varav vi egentlig har bara levt i 4 sanser. Den 5:e har alltid varit undertryckt. Jag tror det har vi snackat om förr. Det är den så kallade følelses- eller tastesansen. För att hvis man berører noe, så får man upp en følelse. Ja. Hvor føles det når jeg taster på det? Hvilken følelse får jeg upp når jeg taster på et dyr? Eller et menneske? Ja. Hva kommer upp i mig? Når vi begynner att tillåta disse reflektionerna, da är det springbrettet in i den sjätte sansen, eller den högre intuitionen. Ja. Och det vill man med alla möjliga måter förhindra. Och då uppstår det väldigt mycket rädsla i människor. Rädsla på den måten att de har funnit sig till rätta i det systemet som är nu. De vill inte komma ut av det, de vill inte se ett större perspektiv. De vill och gärna vara spirituell och andlig. Men de tar allt det åndelige och det spirituella och de nya kunskaperna och pressar det ner i deras 3D-rammebetingelser. Ja. Det vill aldrig fungera. Och därför är många uhyre rädda hvis någon snackar om ett större bilde. Och när jag säger ett större bilde, så må vi har tillgång till mycket viten här på jorden allerede, som blir gömt bort. Vad heter det? De steintavlorna. Oh, ja. 20% är översatt och 80% är försvunnet. Det är någon som gömmer det bort. Zachariah Sitchin har översatt det själv och skrivit väldigt mycket om dessa tingene. Flera andra. I Popol Vuh, som är Mayas-bibeln, i Mahabharata, till och med i Bibeln, och boken av Enoch, som man inte har tagit med i Bibeln, är det förtällningar om utomjordiska, förtällningar om UFOR, som i hinduspråket kallar man för Vimanas. Det är så många berättningar, vi har det rätt foran ögonen våra, men vi tror inte på det. Nej. Exakt. Hvis vi inte vill se det större bildet, det vill säga den verkliga historien, bak den historien vi har blivit lärt upp till att tro, så må vi faktiskt bevega oss tillbaka cirka 400 till 500 000 år. Där har vi nedtegningar en god del på jord allerede om vad som har skett. Och hvis vi börjar att förstå detta bildet, så vet vi vad som sker nu och vi vet vad som kommer i framtiden. Ja. Och det är ju det som är väldigt spännande, för att det som kommer i framtiden, vi är ju redan, vi som är på jorden just nu, vi har ju redan sagt ja till kallet att komma hit. Så det är många som sitter med stora frågetecken. Varför händer allt det som händer just nu? Ja, men det är för att vi ska vakna. Och vi som är vakna ska hjälpa er andra att göra detta. För att det här är väldigt viktigt. Vi går in i någonting, eller vi har redan gått in i någonting som heter 5:e dimensionen. Vad betyder det? Okej. Om man tänker på den fysiska delen av oss. Det är det man kan se. Man kan se den fysiska. Det är 3 dimensioner. 4:e dimensionen är normalt var kyrkan har legat. Men vi människor, eftersom vi är på Moder Jord, hon har redan hoppat in i 5:e dimensionen. Hon har gått in i en del i det kalla yoga, som man säger i Indien. Du kan slå upp det. Här, vi ger dig lite tips, men gå in och researcha själv. Men hon är inne i 5:e dimensionen, och 5:e dimensionen handlar om att öppna sitt hjärta. 5:e dimensionen om att bli av med rädsla.
Så just nu så är det mycket rädsla som har kommit till ytan. Men vad kommer att hända nu här? Det är att vi kommer allihopa gå in och connecta med varandra. Det är därför den här distansen är inte någon bra sak heller. Vi ska connecta med varandra. Vi behöver egentligen inte vara i varandras närvaro, även om det vill man ju gärna vara. Men man kan connecta med hjärtat. Vi är alla connectade med hjärtat. Det finns ju ingen disconnect där. Men vi connectar på det hållet. Och när vi är i femte dimensionen, då är det kärleken. Det finns liksom ingenting annat. Det är kärleken. Det betyder det också sannheten. Sanningen kommer fram från alla håll och kanter. För det ljus som kommer in nu från solen och från stjärnorna just till oss. Det ljuset är här för att ta bort allt negativitet och allt fear, rädsla. Ta bort allt sånt. Det är det vi upplever just nu, som vi ser kommer till ytan. Det kommer också till ytan på människorna. Det finns intressanta upplevelser som jag själv har haft. Hvor jag gick spacertur med hunden min i skogsområdet här i min bakgård, kan du se. Vi är väldigt gott känt där. Och så har jag gått en lite längre tur och var i mina egna tankar. Och så plötsligt när jag såg mig upp, så var det en bitteliten hytte, ett vedskjul, 2 smala björketräd som kom upp. I mitten var det ett bilde i en ramme, och det hang blomster från björketräd ner i en sån liten blomsterbase. Så gick jag ner liksom genom stein och ner trappa som var byggt, och där var det en öppen vedkamin med rör som stod ute, och så var det bänk av trämaterial och en brygge, och det var så idylliskt. Jag har aldrig sett något så idylliskt och så fantastiskt. Så jag satt där och spiste lite, och efter cirka en timme så gick jag tillbaka. Dagen efterpå tänkte jag, jag ska dit igen med hunden. Ja. Och jag fann det inte. Jag prövade 3 dagar efter det också och prövade att finna det. Jag finner det inte. Och jag är väldigt gott känt i detta område. Och det var längs älven som jag plejade att gå. Men där var den hytta, och det var inte där 3 dagar efterpå. Alltså, hver dag gick jag i 3 dagar. Jag fann den inte igen. Jag tänkte mig, okej, enten så är det bara mig, eller så är det verkligen något som jag har sett som var för en annan dimension. Ja. Hvis folk lägger märke till också det med manifestering. När du har lust för exempel på en bil, sånt som jag hade för många år sedan. Jag har drömt att jag ville ha en Volvo. Och jag har tänkt så starkt på Volvo. Hver gång jag gick spacertur i gatan så såg jag bara Volvo. Hela tiden som körde förbi. Ja. Och intill plötsligt en dag så stod det en Volvo till salg, så jag hade akkurat de pengar till det också, så där köpte jag med en gång. Allt det här sker inom en vecka. Och tiden går ju mycket raskare än förr, så nu kan vi manifestera på ett blunk. Men vi ska inte vara underdaniga. Nej, och det är där vi kommer in till vår rätt nu. När vi är i vår kärlek, när vi är i vår hjärtan, så är vi på en expanderad sätt att vara på. Och då är man öppen till alla möjligheter. Alla möjligheter kommer till dig. Va? Det var ju samma sak när du säger om bilen. Jag hade ju det med min Porsche. Jag visste att på någon tidpunkt så kommer jag köpa den. Och jag blev avskedad från mitt jobb. Och jag glömmer aldrig den dagen. Det var min 5:e gång jag blev avskedad. Jag tänkte, okej, universum, vad vill ni att jag ska göra? Nu ska jag jobba på oss. Jag bara tänkte, okej, betalar ni mina räkningar så gör vi det. Så kör vi på. Och då gick jag in till Porsche dealershipen, så tänkte jag ska göra någonting roligt den här dagen. Istället för att känna mig lite illa så ska jag göra något roligt. Så jag gick in på bilhandeln. Och så sa jag, har du en röd Porsche med ljus interior? Nej, det hade de inte. De hade gråa, svarta, du vet. Så sa jag, nej tyvärr. Men så köpte jag en liten nyckel. Jag har ju precis förlorat jobbet. Jag hade inte pengar i min bankkonto heller. Och jag tänkte, okej. Men jag hade den här lilla nyckeldelen som jag tittade på varje gång jag gick in i min gamla bil. Och så ett par månader senare så började min gamla bil säga, Helene, nu ska du faktiskt uppdatera air conditioning, du ska uppdatera det. Jag satt där och tänkte, det är mycket pengar. Men jag skulle kunna
byta ut den mot den här lilla röda som jag gärna vill ha. Men jag såg ingen röd bil runt om. Jag glömmer aldrig, en dag så var jag på väg in till stan och så kom det en hel konvoj fylld med Porsche. Kom förbi mig. Och jag bara tänkte, yes! Nu vet jag, nu är det väldigt nära. Så när jag kom tillbaka från stan gick jag upp på internet och så hittade jag henne. En lång historia, men jag fick henne till slut. Så att jag menar, det handlar väldigt mycket om ens tankegångar innan, som du säger, manifestera. Du kan manifestera vad som helst. Bara du kan ha det, alltså du redan vet att det kommer att hända. Du redan vet att du kommer, och bara du bestämmer dig så kommer universum att sätta igång alla de grejerna som gör att du får det du vill. Men jag ser också det att i 5:e dimensionen så går det mycket snabbare. Mycket snabbare. Så därför ska vi hålla oss kärlek och mer. Kärlek och upp. För är du nere i det negativa så håller du dig fast nere i det negativa. Och för att komma sig ut av det negativa som är en lavere frekvens, en lavere dimension som vi har levt i så många tusen år, så må vi ha mot till nya förändringar som kommer. Ja. Att vi är öppen mot det och inte stänger av. Det är så många som inte vill vakna som skjuver allt väck. Och de kan bli sinte på dig när du snackar om ting som de inte vill. Ja. Då blir det inte ditt problem, då blir det deras problem. Ja. Men vi ska stå på det vad vi menar är riktigt för oss och för framtiden. Och vi ska leva det. För att när man då är utan frukt så vill man helt tydligt och klart se vad som föregår i den 5:e dimensionen. Och det är många människor som jag har upplevt som prövade att gå emot mig och som prövar att baksnacka andra människor om något må göras med mig fordi jag är en farlig man. Stackars människor som tänker slik. Alltså stackars människor. Ja. Vad säger man inte att när man vet hur långt man har kommit när man kommer hem till sin familj? Ja. Det är också det att många folk vill gärna vara alternativ eller spirituell. Men det är vissa ting den inte liker att höra. Ja. Den erfaringen har jag gjort när jag fortalt till någon och i föredraget också om adrenokrom. Och då blev de livrädda och kallade mig konspirationsteoretiker. Ja. När vi inte kan ta ting emot med ett sunt husförstånd. Ja. Och så reflektera över det här i några dagar. Istället för att avfärda det med en gång. Då är vi inte vaken. Då är vi faktiskt innestängt. Då är vi ignorant och så är vi arrogant. Och det är nettopp slike människor jag kallar för dumma människor. Och då får jag också väldigt mycket kritik för. Du kan inte kalla människor för dumma. För det är inte höfligt, du må heller kalla dem för uvitende. Och då förklarade jag vad som är forskellen på uvitenhet och dumhet. Uvitende är många, men när de har ett öppet sinn och vill lära något nytt, så är det fantastiska människor med det bästa potential till spirituell uppvåkning. Ja. Hvis det är människor som är uvitende och inte vill lära något nytt, då är de ignorant. Ja. Och hvis de dessutom bara vill pressa sin egen mening ner över huvudet på andra människor, så är de arrogant i tillägg. Och det är stockdumme människor för att de kommer till att gå under. Det är bara, alltså, jag är färdig med att ta på folk med silkehandskar. Ja, och det förstår jag. Det är många som säger det. Det är många som har sagt det till mig också. Men eftersom jag jobbar professionellt med att coacha folk, så måste jag ju hela tiden inse och försöka se var de kommer ifrån. Vad är det som har lett till att de är så stängda? Och många gånger är det rädsla. Rädsla för det som inte är bekant. Det som man inte har upplevt. Och det som familjen. Mycket är det familjen. Och i USA har vi många djupt religiösa människor som är totalt förbländade. Och det är det enda som fungerar. Jag har haft dödshot för det jag har sagt här.
Men då har jag också förstått att det är för att de själva lever i rädsla. De lever i synden. De är syndare. De kan inte bättre. Prästen säger att jag är en syndare, men då är jag en syndare. Och den tror jag inte alls på. För om jag går runt och säger till dem, jag är ju faktiskt, jag är ju präst också, va? Men det är Universal Life Church, så det är universell, va? Men jag träffar ju människor hela tiden, och grunden till att jag blev det var för här i USA, om jag har den här utbildning och om jag också pratar om divinity, vårt gudomliga sinne, va? Då är det många som säger att det är blasfemi om jag säger något sånt. Att jag skulle inte kunna uttala mig om det, för jag vet ju inte det. Men så säger jag, men jag är utbildad inom det också, va? Men den utbildning jag har fått har ju inte varit från böckerna. Den har varit från ovan. Och den har jag har ju gått i skolan, kan man säga, den gudomliga skolan sen jag föddes. Jag har varit en öppen kanal och bara fått in de här informationerna alltid. Och det är en annan sak som skrämmer folk. Jag kan se in i framtiden. Men det är inte för att jag går runt och skryter om det. Jag har alltid kunnat. Jag har kunnat. Och det tror jag det är det som skrämmer folk. Det är, vad vet hon om mig? Hur är det hon pratar? Det är ingenting som jag kan alltså jag kan liksom inte, det är ingenting som är i min vardag, det hon pratar om. Nej, för de flesta människor går till jobbet, de äter, de sover, går till jobbet, de äter, de sover. That's it. Och de tänker inte alls på de här andra större frågor. Nettopp. Men vi blir jo holdt slik også, slik at vi aldri skal ha tid til å tenke over. Ja. Bare tenk deg hvilke institusjoner som finnes for folk som har problemer. Alkoholproblemer for eksempel. Så finnes det AA. Og alle disse organisasjonene, de har et 12-step-program. Ikke sant? Ja. Kan du kvitte deg med alkohol når du går inn i et sånt program? Eller går du inn i et program fordi du har selv bestemt det, og der får du en forståelse for hvem du er, og der får du en tilhørighet, og da har de deg i en felle. Yep. Fordi du skal stemple deg selv som alkoholiker resten av... Yep. Det är det jag inte gillar. De ska säga, jag är alkoholiker, och varenda sak du säger efter jag är, blir du. Ja, nettopp. Det sataniske prinsippet. Ja. Og vi forholder oss til det. Det er samme med droger. Ja. Det finnes faktisk et kloster i et eller annet i Østen, hvor de tar imot drogeavhengige folk og får dem til å bli fullstendig avholds etter en dag. Oh. Det måste vi skriva en under till. Det är viktigt. Ja, jeg husker ikke hvor det var nå, men det var noen år jeg leste det. Jeg så det til og med på film. Der er folk på kne i bakgården og må drikke en saltløsning av et eller annet spant, spesielt med noen urter. Og det er så grusomt at den kaster opp. Og så snart de har kastet opp, må de drikke mer. Og det går på en hel dag. Når kroppen blir renset totalt, avsmaken for droger sitter i kroppen da, og de rører ikke det bare i det hele tatt. Men det som er utgangspunktet, de fikk ja hjelp. Men hva er det første før de fikk hjelp? At de bestemte selv at de vil delta. Ja. Så når du bestemmer deg selv, så er det jo kun oppi her at du selv kan bli ferdig med alt det der. Ja. Har du et problem, går inn i deg selv, hva som var årsaken til problemet. Med årsaken kan du forandre det fullstendig, ikke med symptombehandling. For at det kan jo hende at de som har blitt fri etter en dag, hvis de har det samme tankesett, at de kanskje kan havne tilbake en eller annen gang igjen. Det samme med folk som får kreft. Derfor sier skolemedisinen, vi har operert bort kreftsvulsten din, så hvis den ikke kommer tilbake innen 5 år, da er du 100% kreftfri. Hvorfor sier de det? På grunn av vår DNA, på grunn av vår tankegang. Vi har påvirket vår DNA. Så hvis vi fortsetter med det samme livsstil, med det samme tankesettet, så kan du garantere at kreften vil komme tilbake. Og sånn er alt.
Det är ju det som jag säger till folk när de har haft kräft. Att du har ju fortfarande i kroppen, det sitter ju kvar i kroppen, det sitter kvar i tankarna. Nu har du en rädsla. Om det inte kommer tillbaka inom 5 år, då är du fri. Så varje dag tänker du, är den tillbaka, är den inte tillbaka? Du fokuserar på den. Och då kan du ta den tillbaka. En annan grund till att du inte blir av med den, det är för att då har du fortfarande den här trauma från den bortopererade del som du, men det finns kvar i den fysiska delen. Så det är klart att det finns stor sannolikhet att du får det tillbaka om du inte ändrar, som du säger, livsstil och tankegång. Det är alltså, ting kan vara så enkelt, och allt det här har med bevissthetsökning att göra. Ja. Därför säger jag, alla problem som vi har med systemer, med pengesystemet, med rättsväsendet, med personliga problem, då må vi alltid gå till orsaken och inte till bara symptombehandling. Nej, precis. I själva problemet ligger lösningen. Ja. Och nu i bedrifter kallar man också detta, då får du inte lov till att säga att det är ett problem. Du måste säga att det är en utfordring. Challenge, ja, precis, utfordring, ja. Men problemet är detsamma. Jag kallar det för ett problem. Om det är någon som har gett mig problem, så går jag in i detta problem och följer på det, vad det är, och ser på det. Där finner jag lösningen. Ja. Ja. Och hvis jag kunde tatt som en challenge, då lägger vi problemet till sida och challenge och går runt detta här för att det vill komma inhämta dig oavsett igen. Ja. Så, och det har också med den våkningen att göra, med den 5D. Att slike ting vill inte bli borta hvis vi inte går i dybden, i den djupare förståelsen. Och det är därför jag säger varför folk också är rädd, slike som mig och kanske dig också. Det är att vi ser ett större sammanhang. Vi ser orsaken, vi så själva problemet, då ser vi orsaken av varför ting har skett. Och då vet vi hur de kan lösas. Ja. Och då vet vi också varför man har skapat vissa problem som vi ska havna in i den fällen. Och det är den illusionen vi lever i form av rädsla och frukt och angst för livet. Ja, och det är ju sånt som inte vi föddes ju inte med angst. Vi föddes inte med rädsla i våra kroppar. Vi föddes som kärlek. Tänk dig. Vad sa du? Tänk dig ett barn. Ja. Ett litet barn spör mamman sin. Mamma, varför är det slik? Och mamma svarar. Och barnet spör, ja men varför det? Och så svarar mamma igen. Och så går det fram och tillbaka. Och barnet spör hela tiden, ja men varför det? Och mor har inte något mer svar, så för jag har sagt det färdigt. Vi ska vara som ett litet barn. Vi ska spöra så många spörsmål till vi kommer till orsaken. Ja. Då har vi sett det. Men det var ju det jag gjorde i skolan. Jag frågade och mina lärare gillade inte mig. Jag pratade alldeles för mycket. För jag ställde frågor till allt. Historia, till alla grejer de sa. För att jag kände att det var en skriptad lärning. Att vi lärde någonting som kom någon annanstans ifrån. Och hon bara mer eller mindre läste det som var i boken. Alltså, inte allt man läser eller ser är sanningen. Man måste verkligen kunna, och det ser vi nu. Hela historien kommer att ändra sig. Hela historien. Vi kommer verkligen få öppna upp ögonen för det som vi tror vi kan. Eller det som vi tror vi har lärt oss. Det kommer att falla ifrån. Det kommer inte vara samma historia som vi kommer att titta tillbaka på. För vi kommer att se det med andra ögon nu. Ja. Och det är det som är så viktigt. Men det skapar också rädsla för så många människor. Och den rädslan må de komma ut av väldigt fort. För att jag ser och kan förnämma hos folk vilka sjukdomar de kommer till att få. Ja. Utifrån munnen, näsen, näseborna, ögonbryn, kinnet, hur de beväger sig. Och den rädslan de sitter inne med. Ja. Det är styrer livet i det själv, men inte så väldigt mycket längre. Och det är det som är fakta, för att då kommer vi in på det ordet kärlighet igen, den universella kärligheten. Ja. Den omfamnar nämligen allt i en form för kärlighet. Men denna kärligheten är också beinhard, för att den är sannhet. Inte sant? Det är inte kärlighet mellan två människor, hvor den ene partneren har varit samman i så många år, och så säger plötsligt den ene, du vet vad, jag älskar dig inte längre, jag förlater dig nu. Så säger fruen, hur kan du vara så egoistisk och förlata mig nu, jag som älskar dig så mycket?
Ja. Så kunne det være det samme svaret igjen. Hvordan kan du være så egoistisk og vil holde på meg, når du vet at jeg ikke elsker deg lenger? Ja. Altså, den kjærlighet, det er to former for kjærlighet. Ja. Vi må fra 3D og 4D kjærlighet og inn i den universelle kjærlighet som blir oss representert via 5D nå. Ja. Ja. Och det är det som är så underbart. När jag skrev min bok, då satt jag ju den här, och det här 2012, då satt jag ju i den här universella kärleken. Jag ville inte göra något annat. Jag vill bara vara där, för det var så fantastiskt. Och då satt jag och skrev att 2020, vilket vi är i nu, det var då den verkligen det stora skiftet kom att ske. Men när jag satt där till 2012, hur kunde jag... Alltså nu när vi sitter här, det var en kvinna som ringde till mig under precis 2019, innan vi gick över 2020. Då ringde hon mig och sa hon, Helene, din bok säger någonting. Vet du vad som kommer att hända nu här i 2020? Så hon, för jag läser i din bok att du skriver om det. Så sa jag, ja, det gjorde jag. Jag kommer inte ihåg vad jag skrev, för det är väldigt mycket det här med att man downloadar information uppifrån dem. Men i 2020, när vi kom in i 2020, så tänkte jag kan inte se i framtiden just nu. Det är så mycket som händer, det är så många vägar vi kan ta. Det är så många tidslinjer vi kan gå in i. Så att när det gäller mig själv så är jag väldigt ovetande. Jag kan se när någon kommer till mig var de är på väg. Men jag håller på just nu att fokusera på vart är hela världen på väg. Och jag kunde inte, det var så mycket som hände som jag inte var klar över. Som sen kom upp till ytan och tänkte, oj, det var det som jag kände. För jag kände en sån oro där i januari, hela januari. Väldigt mycket oro. För jag tänkte, vad är det som håller på att hända? Samtidigt med att du säger det här med att människorna känner sig rädda för oss. För att vi förnimmar, sätter två och två ihop. Så vi använder ju både den intuitionen, vi använder också vår logiskt tänkande och våra ögon för att se vad som verkligen händer. Inte bara det som spelas framför oss om man tittar på nyheterna eller någonting sånt. Va? För tittar du bara på nyheterna så har du en narrativ som finns och då tror du på det. Alltså det är inte förrän vi stänger av för de tv:arna så vi börjar tänka själv och vi börjar verkligen lägga två och två ihop. När folk ser sannheten foran sig, men de vill inte se det. Ja. For eksempel, hvis folk går i kirken, og presten står der med nattverdenen, det vil si han forbereder at folk skal kunne drikke Kristi blod og Kristi kropp. Det er et satanisk ritual. Og ingen forstår det, eller de færreste. I kirken, som har blitt bygd nytt, en sånn kuppel i Vatikan, der, hvis man zoomer det hele ut og ser på taket, man zoomer det hele ut, så ser man vinduer som ser ut som øyer, med slitt i øyet. Og der ser du tiles, altså hva heter det, ja, fliser på taket, som er sånn anordnet som huden på en slange. Og det hele ser ut altså, som en sånn gigantisk kobra-hode. Det er hele himmelen i dette bygget. Og så står i midten på en scene står det et kors, og der er Jesus på korset. Bakenfor der står det i kopper og metall smidighetsfigurer med satanistiske trekk. Det betyr jo egentlig Satan har tatt kontroll over Jesus. Vi styrer han, og vi styrer dere. Og vi lager et satanistisk ritual ut av det. Og de færre forstår det. Og de vil ikke forstå det, for de vil ikke se det. For at de har trodd på det gode hele tiden. Og er egentlig med på å fremme en satanisme. Spesielt nå, når all sannheten kommer ut om hva Vatikan har gjort med barnemishandling, med child sex trafficking, og så videre, hvor de er høyst involvert i. Til og med det blir fornektet.
När folk inte vill se det så vill de få en brutal uppvåkning. Men för det sker så vill de bli våldelig. Rätt och slett och angripa personer på alla möjliga måter. Ja. Det vad som sker här på jorden nu ser jag väldigt enkelt. Förr så hade vi valg mellan olika vägar. Med en bil på en motorväg. Och så går det en väg dit och en annan väg en annan riktning. Och den riktiga vägen går i mitten. Och så kunde vi ha kört fel. Ja. Vi gjorde inte det. Vi höll oss på den rätta vägen. Så det enaste de negativa kan göra nu, det är att laga massa hull i asfalten så att det blir en upprig väg att gå och köra på. Ja. Det enaste de kan göra nu. Ja. Och det är som är uppvåkningen av människorna att göra. Så därför ber jag så innerligt för alla de som håller sig så lukket och stängt och inte vill se ting, öppna det fortast möjligt. Ja. Eller så Men det kan vara skrämmande. Det kan ju vara skrämmande att öppna, för plötsligt det livet man trodde man lever är ju totalt falskt. En eller annan dag så må man se sannheten i ögonen, för att denna sannheten har förespeglat oss de sista 30-40 åren. Och nu de sista 5-6 åren krass, meget speciellt. Och om man ännu inte vill se det, då är man ignorant och arrogant. Med andra ord, dum. Ja, men jag tror det som du sa innan med hänsyn till att du gick in i en annan dimension. Det gör vi ju varje gång vi sover. Ja. Våra kroppar ligger kvar, men våra själar går upp i andra dimensioner. Det som var skrämmande för mig för inte så länge sedan när jag började vakna upp över allt som händer runt om med hänsyn till. Jag har varit vaken väldigt länge, men jag spetsade öronen och verkligen tittade på vad det var som hände. Det var med den här vaccin och när man kunde se att vi blev förorenat genom luften med chemtrails, genom maten med GMO, genom tankarna med TV och programmeringen, genom frekvenser, genom våra telefoner, genom våra så kallade smart-telefoner som man är tvungen att titta på, så det är face recognition. Jag menar, herregud. Alltså vi är ju bombarderat på alla håll och kanter, och till slut så känner man sig, det var grunden till att jag inte bor in i en storstad, det var för att jag vill inte vara för påverkad. Grunden till att sedan 2007 jag inte har haft TV, det är för att jag inte har velat bli påverkad, helt enkelt. Alltså, det handlar om att dra sig tillbaka och verkligen titta på vad det är som håller på att hända runt om dig. Om man inte tänker för länge, vad som händer är att man blir en kokt groda. Det här med att man kan föreställa dig att du har en panna, du har eld under till vatten och så sätter du en groda in. Det är lite kallt i början. Så tänder du upp på elden lite mer så blir det lite varmare. Och sen tänder man upp lite mer så blir det som en sauna. Grodan han simmar framlänges, baklänges, har det jättebra, va? Och sen plötsligt så sänder man det för långt upp. Då har man kokt. Och då kände jag lite grann att hela mänskligheten höll på att bli en kokt groda, eller många grodor. Men det som var intressant, det var att vi hörde ju, vi kände det. Och jag kan tänka mig, många har faktiskt tänkt, ja men det här är ju förfärligt, det som händer runt om i världen. Så det är mycket bättre, jag tittar på TV, dricker min kaffe och inte ens tänka på det. Men just nu behöver vi alla människor till vakna. Verkligen. Och öppna upp, i alla fall för ditt tänkandet. Öppna upp och se vad som händer och släcka för nyheterna. Det menar jag verkligen. Ja. Alltså att de må vakna, det är ju för deras egen skull. Ja. De vill få det förfärligt vanskligt och de rätt och slett vill inte kunna överleva i en så pass hög energetisk nivå som den 50 dimensionen är. Föreställ dig detta här, vi går från ström, så vi känner att styrkan på ström är 220 eller 240 volt. Och plötsligt så går vi in i 1000 volt. Ja. Vi vill inte tåla det om vi inte förbereder oss. Nej, precis. Och det är en av grunderna till att man ska bli av med de här negativa tankarna som har en lägre frekvens. Och när man har negativa tankar, lägre frekvens eller lägre emotioner, det är då att man kan skapa sjukdomar. Nettopp.
nettopp. Du kan si at det viktigste våpenet for de negative er jo å styre oss med frykt. Ja. Og så kommer dette med stråling i tillegg og med genmanipulert mat og sånt, altså fra alle hold. Men holder frekvensen oppe, så vil ikke dette være noe skadelig for oss. Vi kan neutralisere det meste i kroppen vår uten noen problemer. Ja, precis. Vi går heller till skolemedicin och sluker kemikalier. Det finns ju någonting som heter frekvensmedicin. Ja. Och jag använder det väldigt mycket i min praxis. Höjer du frekvensen, det är som att man kokar vatten som inte är ren. Man kokar det och så blir man av med orenheterna. Det är lite grann med detsamma. Så det som många går igenom just nu för att de inte är förberedda på det, det är allt det här negativa tankar och emotions kommer upp till ytan för att vi är inne i en högre frekvens. Och då kan det inte stanna kvar i kroppen, man kan inte pressa ner det längre. Så folk ringer till mig väldigt, väldigt mycket för att de säger, varför mår jag så dåligt? Och då säger vi, okej, ska vi gå tillbaka lite i tiden? Det är en massa saker som har hänt med dig i kampen när du var yngre. Och då måste vi reda ut i det, rensa upp i det. Och då gör jag väldigt mycket med hela världen just nu. För att det var en av grunderna till jag kom hit. För att jag har den kunskapen och skolningen att jag kan göra det här. Men jag säger att du är inte en tapp, men alltså du kan skifta. Du kan bli av med det. Och så börjar du tillåta ljuset att komma in så du blir mer ljus än du är mörk. Det är det som man kallar för enlightenment. Jag vet inte vad det heter på svenska danska. Upplysning. Ja. Det bara betyder att du har mer ljus än mörker inom dig. Det är egentligen det betyder. Alltså det är väldigt viktigt att vi ser sannheten i ögonen. Och det är det som är den uppvåkningsprocessen. Ja. När vi förtränger ting, när folk kommer med problem till dig, så där gör det egentligen riktigt. Du prövar att glida dem tillbaka till orsaken. Och det är egentligen att spöra, jag har spurt igen. Varför är det en konspirationsteori, menar du? För det är tull, det kan inte vara slik. Och då är jag som ett barn, varför det? Ja, det må du skönna du också. Så, varför det? Jag spör hela tiden till de folka blir sint. Ja. När de inte vet längre, då kan jag haka in och fortälla för det kan vara sån. Det är det du inte vill se på. Ja. Och så länge du inte vill se på dessa tingene, så må du inte undra dig att du har de sjukdomarna som du har per idag. Ja. Det är bara tull. Då kan du tro vad du vill. Du kan tro, folk må få ett litet chock. Ja. Få en liten sannhet slängt rätt in i ansiktet för att lite grann av det sitter sig fast i underbevisstheten och det kommer till att arbeta med den. Ja. Det är som att du planterar ett litet frö. Ja. Det börjar växa och spira. Så att i början så är fröet i mörker. Och sen vattnar man det lite grann till och så kommer det upp till ytan. Så ja. Folk kommer att vakna, många kommer att vakna. Jag märker ju de yngre som jag jobbar med väldigt mycket. Många av mina studenter, de är väldigt vakna. Jag hade ett väldigt intressant samtal med en av mina studenter igår. Han sa, Helene, jag vet att jag har jobbat med dig länge och jag har haft en viss betalning. Men jag vet att jag fick till mig i meditation här den andra dagen. Jag fick till mig att du tar mycket mer betalt nu för du är mycket starkare. Så nu vill jag gärna ge dig det. Så att jag känner att det är en energi, kan man säga, givande och tagande. Så det är lika. Och då var jag väldigt stolt över honom. För jag sa till honom, ja det har du rätt i. Jag har aldrig riktigt velat be om mer. För jag vet att du är din situation. Så sa han, ja men min situation är mycket bättre nu. Tack vare jag jobbar med dig. Så nu kan jag betala dig det du är värd. Och det känns rätt. Det känns fel för mig att inte betala dig det du är värd. Så han skickade mig en hel massa pengar. Bara sådär. Jag bara tänkte, wow. För han ville att han säger att när du jobbar på så hög nivå som du gör så vill jag honor. Vad heter det på danska och svenska? Honor. Jag vill honor you for your ability. Och ära dig, ja. Ja.
Ja. Her Ja. er det. Ja. Det ser du, altså, universet arbeider på denne måten. Du vil alltid få igjen. Ja. Og det er det som er det flotte når folk opplever dette her mer og mer, så vil de stole mer på 5D. De vil stole mer på godheten i menneskene. De vil slutte å være så veldig skeptisk. Man åpner seg lettere, og forståelsen kommer mye lettere til en. Ja. Når man først har åpnet seg bitte lite grann, da er resten ikke så vanskelig lenger. Nej. Och du vet, vi har ju varit de som har varit banbrytare, du och jag, för alla de som kommer efter oss. Man kallar oss för lightworkers, eller ljusarbetare, tror jag. Jag vet inte, det heter det på svenska, danska. Men vi har ju varit de som har brutit vägen för många som kommer nu. Och att kunna se det arbete vi har gjort, och tidigare generationer, för de har ju såklart också gjort det, va? Men att kunna vara på jorden på den här tiden är ju fantastiskt. För vi kan ju se skönheten, vi kan ju se att vi har himmel på jorden. Ja. Alltså det är egentligen det vi kommer att uppleva. Det är vad man kallar den här the golden age, va? Alltså fantastiskt. Så att jag ser fram emot allt det som håller på att ske. Allt det som kommer upp just nu kan vara lite mörkt, men under till är det väldigt mycket kärlek som kommer igenom. Absolutt. Men det var interessant det du sier, å si for eksempel at vi er banebrytere. Men før vi kunne ha vært det, hos meg var det i hvert fall så måtte jeg bryte meg selv. Ja. Fordi jeg har også glemt, og jeg har også vært inne i dette systemet, og trodde på systemet, og ville gjøre karriere innenfor dette systemet. Jeg var jo blind selv. Jeg forstod ikke noen ting selv. Selv om jeg ble inngått en avtale med universet at jeg kommer hit og skal være en som blir en form for banebryter på et visst område. Men så ubevisst som jeg selv var, så måtte universet vekke meg. Ja. Og på temmelig brutale måter. Som jeg fortalte en gang når vi var inne, hvor jeg var så langt nede at jeg ikke så noen utvei. Det er da jeg gikk innover meg selv og ble kjent med meg selv. Først måtte du bryte banen med deg selv. Og det var også den redselen som jeg kjempet imot. Og jeg klarte det. Ikke sant? Og når mange er ikke våkne enda, så er jeg redd for hos mange kan det skje lignende ting som hos meg. Og det er ikke nødvendig. Absolut ikke nødvendig. Nej. Och det finns ju alltid lösningar på när det är så att man vaknar och är väldigt oförstående för vad det är vi vaknar till. Jag skrev om det i min bok med min uppvaknande, att jag var så förbannad när jag äntligen vaknade. Alltså så, jag har ju alltid varit vaken på ett visst sätt, men när jag verkligen gick upp i den nästa, kan man säga, den nästa högre portal eller dimension, och då hittade jag mig. Jag tänkte, vad är det alla människor vill? De vill gå till nirvana, de vill gå till det, de vill gå till det. Och vad finner man där? Ingen annan än dig själv. Det är väldigt viktigt att veta det här. Okej, nu har jag kanske spoilat men det är väldigt intressant hur förbannad jag var. I en period, va? Jag tänkte, det tänkte vara sant. Det er altså, vi har så mange stengte dører som vi må åpne. Jeg har en gang undervist, og da skulle jeg undervise mennesker til å forestille seg å være servitør. Ja. Så ok, det kommer 4 personer inn i lokalet, de setter seg, de vil spise. Du er servitør. Nå skal du beskrive for meg alt hva en servitør gjør, fra han tar imot gjesten til gjesten betaler og går igjen. Ja. Hver eneste detalj skal dere skrive ned på en lapp, og det er i gruppearbeid. Hver eneste detalj. Nei, det kan de ikke. Det vil de ikke gjøre, for at de har aldri arbeidet med det. De har ikke noe forståelse. Ok. Da gjør vi noe annet, som dere alle sammen har gjort. Dere sitter i restauranten selv, og plutselig så får dere vondt i magen, og dere vet at nå må jeg gå på do veldig fort, eller så er det for sent. Ok. Og da begynte de med å le allerede. Så i gruppearbeid skal dere skrive opp og komme på hver eneste detalj fra dere får tanken at dere må gå på do, til dere er ferdig på do og kommer tilbake til bordet. Hver eneste detalj. Og da var det mye latter og sånt, og så var det en dame der. Nei, det vil hun ikke gjøre, det er for dumt.
Det har ingenting med undervisning att göra, det är primitivt. Så okej, bara går du, behöver inte vara med. De andra gjorde det, och så läste jag fram detalj. Och så har många glömt något, inte sant? Ja. Nu för exempel att lyfta upp toalettlocket, inte sant? Och satte sig på. Så kan du tänka dig hur det ser ut, för du har glömt att skriva den i detalj ner. Men det sa, det vet ju alla att det är en automatik. Aha, säger jag. Aha. Den automatiken, det är våra rutiner och vanor i livet. Ja. Vi öppnar och blir klara över dessa dörrar, så kan det vara stängt för oss och hindra oss i en viktig utveckling. Därför tog vi det exempel som alla har varit igenom. Det var inte för att det ska vara dirty eller morsomt, men det ska djupt reflektera över varje eneste handling det gör. Och de flesta har glömt de mest elementära handlingarna. För vi gör det på automatik. Nämligen. Ja. Och livet vårt, det är lagt in i skinnet, och vi är inte klar över vad som är hindringarna och varför de är där. Nej. Vi kan göra förändringar så lätt och så fort. Ja. Och det är ju det som jag också tycker är väldigt viktigt. Det är att vi gör ju... Alltså, en av mina mentorer sa till mig en gång: jag vill ha att du ska titta tillbaka en kväll när du sitter, innan du går och lägger dig. Och gå tillbaka till allt det du gjorde under hela dagen. Från det dina ögon öppnades tills nu. Och jag bara tänkte, ja men okej. Och jag var tvungen att gå tillbaka till allt och skriva ner detta. Det var väldigt viktigt. Du vet, så jag skrev ner, så tänkte jag har allt. Nej, och så kom jag på något annat. Och jag tänkte, men alltså 90% eller 85% av det vi lever, det lever vi på automatik. Vi tänker inte riktigt på det, vi bara gör. Detsamma kan vi när vi går in i ett rum. Du tar en person in i ett rum och då får du en uppgave. Ja. Efter 2 minuter tar du personen ut av rummet igen, och så säger han, då kan du sätta dig ner och skriva upp allt vad du har sett i rummet. Ja. Hvordan observerar vi? Ja. Och då kan vi observera med hjärnan eller med ögonen. Ja. Hvis vi med ögonen bara ser på rummet och fotograferar rummet, och så sätter vi oss in i det andra rummet och låter bilden komma upp igen, så vill du se varje detalj. Ja. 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 Så lätt kan en omprogrammering vara. Ja, och det är ju det som är väldigt viktigt också, att vi förstår att många av de här känslorna, när vi har känslan av att vi är rädda eller att vi känner oss osäkra på vad det är som händer runt om, då är det viktigt att veta att det som händer där ute, om du känner detta, alltså det är klart, om det står någon med en pistol i huvudet på dig, då är du rädd, det är inte så jag menar, va? Men om det påverkar dig på ett väldigt negativt sätt, så finns det någonting inom dig. Det finns det någonting inom dig som speglar detta, som du måste kanske titta på. Och försöka att bli av med. För att så snart du gör det, så kan du se det med en annan perspektiv. Och det är det vi sa från början. Vi håller på att leva och uppleva nya saker hela tiden. Vi förändras hela tiden från denna momenten till den andra moment. Alltså det är alltid i nuet vi håller på att uppleva. Men vi är inte den samma person som för en sekund sedan. Tiden förändrar sig hela tiden, energin förändrar sig hela tiden, och dessa energier kan vi påverka med vår egen tankens kraft. Ja. Vi kan manifestera det, vi kan sätta det ut väldigt bestämt, det är, och slik är det. Ja. Och det, alltså, när vi är så bestämt i detta här, att det blir så överbevisande för en utifrån hjärtats tankegångar, så manifesterar vi det, så enkelt kan det gå. Ja. Men vi vill inte kunna manifestera utifrån huvudet, det går inte. Det är jättespännande, men jag har en fråga. Din New York Yankee huvudhatt. Ja. Har du varit i New York? Nej, jag fick det av en vän av mig som var för 2 dagar sedan på besök. Okej. Okay. Körde vi en liten runda i hans bil. Han har en sån våldsam bil med 550 hästar, en sån Range Rover med allt. Det är specialbyggt bil. Ja. Så gav han mig den och sa, den kan du ha. Så jag okej. Så då går jag med den här runt, inte sant? New York är också ett sted som ska vakna skickligt. Ja. Det är i färd med att ske ganska mycket där. Ja. Så, och
det blir lite spännande att följa med vad som sker den närmaste framtiden i alla delstater i USA. Och också det vad som sker nu i Tyskland. För att nu har det massor människor vaknat upp i Tyskland och accepterar inte det som föregår längre. Nej, det blir spännande. Så Tyskland kommer till att förändra sig. Tyskland vill bli ett suveränt rike igen. Det är så säkert som amen i kyrkan. Oj. Det ser vi fram emot. Då blir det världsfred. För att ingen har en anelse på varför akkurat Tyskland är så viktig för världsfreden och för den utvecklingen framöver. Ja. För att där har det en högre bevissthet för. Ja, och den är på väg tillbaka. Jag har en kusin som bor i Berlin. Ja. Så att jag vet ju att när i mars, när allt det här höll på att stängas ner, så hörde jag att militären var på gatorna, amerikansk militär var på gatorna i Berlin, och så sa han, ja men det är normalt, de kommer alltid att säga, det är annorlunda, det är annat som händer, håll ögonen öppen, va? Men ja, det blir spännande, det blir väldigt spännande att se. Jag ser fram emot allt det här som händer på världsplan, det är fantastiskt, och också på mänsklig plan. Vi går emot tider som ger oss, som tillåter oss att vara glada och inte vara slavar. Kan ni tänka er det? Vi har varit slavar i så många år. Nu kommer vi få den verkliga friheten som vi alltid har pratat om. Men det håller på. Har vi varit med den Stockholmssyndromen i många tusen år? Att vi har börjat att älska våra slavehandlare, våra slavdriv. Ja, precis. Och så lever vi i ett slaviskt system, energin blir dratt utifrån oss och så prövar vi att finna en partner i kärlek där vi kan beröva varandra för energier. Ja. Och det kommer inte att fortsätta, så det är det som håller på att ändras. Ja. Så, för vi kommer att vara kärlek, vi kommer inte behöva det från någon annan, vi kommer bara sprida det. Nettopp. Okej, mina kära. Reiner, har du något sista du gärna vill berätta? Eller? Egentligen inte. Jag tror att vi har pratat ganska mycket idag. Kommer massor fram. Vi tar det hela nästa gång. Men en ting kanske kunde jag säga. Ja. Visst det menar att uppvåkningsprocess, visst det inte vet vad det ska vakna upp till, det är bara att sätta spörsmålstecken vid allt. Speciellt vid tv, nyheter om vad som blir presenterat. Pröv att snu det 180 grader, hur ser den andra sidan ut. Ja. Så vill det få ett större bild. Ja. Och det tycker jag är väldigt, väldigt smart. Och det är ju precis så som jag gjorde som väldigt liten. Så jag har ju alltid varit ifrågasätta allt. Men med det vill jag säga tack så mycket, Reinar. Och jag tackar alla er som lyssnar. Och igen, har ni några frågor, spörsmål, snälla skriva dem. Och också donationer är vi tacksamma mot också, för att vi vill gärna fortsätta med att ge den här fantastiska informationen. Om du tycker om det och det resonerar med dig, så verkligen ge oss ett like, subscribe, alla de där grejerna. Va? Och vi har vår information under till om ni vill connecta med oss eller kontakta med oss. Okay. Tusen tack, Reinar, för dina fantastiska bidrag, och tusen tack för alla er som tittar på. Mycket kärlek.